Högt ärade tävlingsdeltagare, konungen av den fruktade morgondraken har härmed utlyst ett turnerspel. Baner mot baner, standard mot standard. Kampen kommer att ingjuta räddhåga, fruktan och fasa i självaste krigsguden. Riddaren av det flammande svärdet kommer att möta riddaren av enhörningen. Riddaren av avenyn kommer att möta riddaren av svampen. I denna ålder av järn och guld är det dags att uträtta storverk. Och det kan man också göra inom den absolut ädlaste konstformen. Den digitala bannern. Ös ur källor av dråpiga hugg. Brännande ord. Tukta riddarna av hjärtats lust. Sprida visdom. Säg kyska och fredliga karar. Säg stolta jungfrujar och nobla hertiginnor. Byta skepnader och bli simpla rövare. Reklamkuppen webb är här. Lycka till. Han är så rejäl så du kan vidarebefordra den på 7:an. Absolut. Det ädla budskapet. Vart du rädd, Anna? Ja, jag såg det på dig. Du såg helt förskräckt ut.